Första kastet, det är gott. Nej, nu, bättre fisk. Yes. Där var det en som vill smaka Scout Excel. 43 centimeter. Oh, det är så kung! Tja! Idag ska ni få hänga med mig och Henke ut. Där vi kommer gå igenom hur vi rekade inför Predator Fight. Och vi kommer även gå igenom hur vi vann Predator Fight. Häng med! Vi är på plats och ska göra våra första kast. Det här var vårt andra spot. Klassiskt ställe, djupa sund, mycket betesfisk. Har en vasskant inne, väldigt mycket ålnate och en liten mar innanför. Det här stället finns det ganska gott om i skärgården, både norra och södra skärgården. Och om man får säga så är det ett safe ställe som håller skaplig fisk. Inte förstahandsvalet, men crankbaits var det som Niklas stod här och dominerade med innan jag till slut drog våran 50-40 centimeters på det här. Just det. Det var lite kul. Hade vi varit oroliga hade vi börjat här. Men vi kände att det här är ett sånt ställe som ingen annan borde lägga sig på egentligen. Så får se några hemma idag då. Vi ser om vi kan få någon. Jag kör en Texas-rigg nu på botten. Det är ju ett fantastiskt väder idag. Och få vara ute och kasta lite. Men man är lite sliten efter produktionen. Och lite trött. Jag tror det satt den på en gång faktiskt. På Texas? Jajamän, den hann inte ens landa. Det är lite nice. Det som är svårt att veta många gånger, det är lite vilken metod som kommer vara nummer 1. Och jag lossade faktiskt. För att få de lite större fiskarna. Hårdbeten överlag gillar vi ju stenhårt för att få en stor fisk. Men lite på ett av reken så hade vi det svårt. Fick nästan ingen fisk som ville stiga på dem. Vi fick fiskar upp till kanske 5 hekto. Men inget större överhuvudtaget. De bara vägrade ta på det. Jag tror att det var lite så för teamen den här gången också. Att teamens rek var bättre på hårdbeten än vad själva tävlingsdagen var egentligen. Jag vet att jag pratade med Tobias från Team Abu där. Och de hade haft klart mycket svårare att få dem att stiga på hårdbeten nu på finaldagen. Så det gäller att anpassa sig lite efter situationen. Oj, den är ganska fin. Oj. Jag skulle säga att Niklas knäckte koden genom att gå ner, downsize och körde lite mindre beten. Att de inte riktigt ville upp till ytan och hämta grejerna. Vi märkte ju också på reket där att de stora fiskarna stod ju verkligen i gräset. Så det kom ett gäng efter. Ja, så är det. Det är bra. Så vi hittar ju egentligen verkligen våra största i tät vegetation. Och det var också därför det var väldigt, väldigt effektivt att fiska med offset-riggade såna här maskjiggar. Vi hade ju väldigt bra på den här Pigster Tail. Nej, Pigster heter den här med paddel. Från CVC. Tyvärr är den enda jag har kvar för att de gillar också att tugga sönder de här. Så vi får se om den här håller en stund till. Nu med crankbait kör jag en Wolfram-tafs framför. För det är ganska gott om gäddor i de här trakterna. Det är viktigt att få det här betet att liksom gå iväg som en skadad fisk. Och höger-vänster, stanna upp. Höger-vänster, stanna upp. Så jag visar ett demokast hur jag fiskar hem det här betet. Eller egentligen hur vi fiskar hem betet. Utkastet, spöet i riktning mot betet. Slå fram det, stannar upp. Stannar upp. Så tanken är, när jag stannar här nu, då borde hugget komma. Snyggt. Nej, missade. Jag tog det såklart inte när jag stannade upp, utan precis när jag drog till. Man kallar mig helt 100. Jag brukar säga 100% av hugger, men 9 av 10 kanske kommer när man stannar upp. Och
Det är ett väldigt effektivt sätt att söka fisk och se om det finns aktiv fisk. Man får oftast ett par stycken riktigt nyfikna direkt. Och vet man det sen så kan man byta över, gå på en annan taktik och verkligen få, givetvis inte alla fiskar som står här, men få många fler fiskar. Det var egentligen precis det som hände tror jag under våran dag när vi kom hit. Niklas måste ha dragit 15 fiskar på 16 kast på hårdbete. Ja, det var sjukt vad nappa. Jag har varit stressad och tog upp fel spö, tog upp vårt mjuka vibbspö. Krokade en fisk, gjorde ett kast till för 40 cm sedan. Och sen dog det ut lite på hårdbetarna. Ta fram det som Niklas knäckte koden med på vårt första ställe egentligen. Ja, nej, men att fiska med... Nu fiskar jag med en Texas rig. Med en offset-krok. För jag vet ju att det är mycket gräs längs den här vassen här. Även en bit ut. Och fiskar med de här offset-riggade betorna så kan jag kasta ut, låta den sjunka ner i gräset och liksom lirka hem betet mellan grässtråna där abborrarna står. Det kan jag inte göra med en traditionell jiggskalle. Så här ser en sån rigg ut egentligen då. En bullet weight. Jag brukar ta en kort fluorkarbonstump så här bara egentligen som stopp. Så att inte sänket ska glida upp. Jag brukar aldrig sätta den på flätlinjen. Man tar en fluorkarbon, ett litet läkande. 0,30-0,35 fluorkarbon. En liten bullet weight. En liten pärla. En offsetkrok. Rigga på betet. Så. Offset-rigga den sådär. Nu går den ju helt weedless. Fastnar liksom knappt i gräset. Så kastar vi ut. Och så drar vi en abborre. Så där landar jag precis in till vassen. Låter den sjunka ner. Och sen bara petar jag hem den så här i växterna. Och där kommer hugget. Väldigt effektivt alltså. Nu satt den fin. Ja, så där kan det se ut. En liten abborre. Som är tagen på en sån här offset-rigg. De krokar otroligt bra de här krokarna. Ibland är det många som undrar varför vi har så många spön med oss ut och sådär. Man behöver givetvis inte ha jättemånga spön. Men vill man lyfta sitt fiske till nästa nivå så kan det vara väldigt kul att ha ett spö för varje teknik. Och framförallt när vi tävlar, då har vi allting riggat med olika tekniker, olika beten, olika vikter. Bara för att snabbt kunna byta metod. Istället för att sätta sig och börja knuta knutar och tänka vad man ska använda och sådär. Så det är otroligt skönt att ha ett spö med kanske dropshot, ett med traditionell jigg, ett med Texas, ett med Carolina, ett med för Twitch. Ett extra för Twitch om man får avbiten lina. Alltså vad som är så att... Ja, men vi har ju tagit fram, och de flesta grossister som finns, sportfiskegrossister i Sverige, har ju en range med abborrspön. Nästan ett spö för varje teknik. Och jag tycker i alla fall att det är jäkligt kul och jäkligt effektivt att ha mycket olika spön med mig ut när jag fiskar. Jag tycker att det är roligt. Köp många spön om du gillar att fiska abborre. Det är kul. Där. Nu då. Nu sitter den på Twitchen. Det finns ju Twitchbait som går lite djupare. Det finns de som går lite grundare såklart. Och har du ett växtbälte där det är, du vet att det är abborre, så har du växter, så har du, oj, där satt den bara för det. Så har du växter kanske så att du har 1,5 meter eller 1 meter att fiska på. Då är det grymt effektivt att ta såna här typen av beten och bara fiska hem. Fin eller? Ovanför gräset. Det som hände lite när fisken dog ut som sagt på hårdbetorna. De är inte direkt dominerade på att köra lite lättare grejer, lite lättare vikter. Och Niklas körde mycket Texas, jag körde mycket offset-huven, 5-7 gram, svåra att peta hem. Men ack så giftiga för de här lite större abborrarna. Så vi ska åka vidare sen till vårt första ställe, tycker jag är bra att börja på. Jag hade ett par ställen med mycket växter. Där vi kände att det var rätt kaliber på fisken. Så
Vårt innersta mål det var att nå 2 meter på 5 fiskar. Vilket vi trodde att det kommer bli svårt. Så vårt tävlingsfiske blev faktiskt bättre än våra rek. Ja. Oj, det stod det faktiskt en fisk utanför här. Oj, en fin fisk tror jag också. Nej, den klev av! Det där var jättefin abborre. Nu är vi tillbaka på vårt första ställe. Där vi drog 4 fiskar av våra 5. Och nu ska vi verkligen se om vi kan lirka upp en 40 cm. Men vi hade otroligt svårt på våra rek att få mer än 2 fiskar per gång på typ 2 timmars fiske. Ja. Så att, action borde det inte vara. Men samtidigt när det väl var skarpt läge så nappade det mycket fler än vi trodde. Många fler små också. Ja, verkligen. Får se om de är här. Kör vi. De verkar vara i stöten idag, abborrarna. Ja. Och här är ett lite konstigt egentligen. Det är ett massivt växtbälte. Riktigt massivt och ändå hård botten. Normalt om det är väldigt hård botten så får inte växterna något riktigt fäste. Så att det kan vara kombinationen av det. Lite udda. Det som gällde här, som vi visste innan också, att just det är så mycket växter. Krokar vi på en fisk, även vid tunna linjer och sånt, så gäller det att ta den hårt, verkligen pressa den ut ur växterna så man inte skulle bli av med fisken där. Men det är lite svårt, man är nervös och vill få upp fisken, men normalt sitter det ganska... där trodde jag att det var tugg, men det var tjocka växterna. Så man har glömt bort hur distinkta de är att dra igenom. Nej, nu, bättre fisk. Där ja, yes! Den är lång. Den är faktiskt bra. Bra där! Yes, yes! Nej, vad fan en abborre? Jag hoppas att det är en abborre. Jag tror det är en stor abborre. Känns ju sjukt bra. Vilken jävla borre. Och den kräkte sig. Det är kilos. Jag tror att på det här stället så var det var inget krav för oss att det skulle nappa på en gång. Det var verkligen inte det. Vi visste att här måste vi lägga 2 timmar och förhoppningsvis få med oss 2 fiskar. Här ser man en typ av växter som är med. Det är inte den här tunna finbladiga karbomban, utan det är någon form av nate. Latinska namnet och sånt, ingen aning. Växter. Men en bra start. Jag vet inte, klart att vi fick en 40 cm långsmal. Nej, den här är stor. En kilos. Jävlar. Det är så svårt. Det är så svårt. Fisken innan du bara, den är stor, så går det i gräset. Kanske gräset. Vilken rost. Det är de här. Det är ju här som bor här. Det är ju här som bor här. Lanker. Då har man ju redan en av de här 5 som kan vara så svåra att få. Men var det en där som tog min svans? Nej. Så att, nej, jag tycker på abborrfisket var inte så viktigt med en bra start. Faktiskt inte. Vi var alldeles för självförtroende där. Sen är det lite grann överlag. Jag tror både på gäddfiske, abborrfiske, gösfiske, allting när det gäller att rikta sig för stor fisk. Det är en omöjlighet att få jättemånga fiskar och alla stora. Om inte man har ett extremt ställe, verkligen. Utan det skiljer sig lite grann på fiska mängdfiske och storfiske egentligen. Verkligen. Det kan vara svårt att sluta ibland när det nappar abborre i varje kast för att det är så jäkla kul. Men man vet ändå innerst inne att det är inte här vi kommer att få dem. Det gäller att ha tålamod och våga göra det. Och det var våran... Jag skulle nästan tjata hål i huvudet på varandra de sista 10 dagarna innan produktionen. Att vad vi än gör, vi får inte vackla i vår tro på att fånga stora fiskar. Vi är lite stressade det kommer att gå i skogen. Och det höll vi enormt. Ja. Och det är så bra att ha en sån uttalad policy. Så fort någon vacklar till lite grann, ska vi inte dra dit. Och är den andra helt övertygad, nej det ska vi inte, det här ska ske. Eller typ det är den här metoden vi ska använda. Eller på det här sättet vi ska få dem. Oj, den är jättefin! Den är jättefin! Ja! Oj.
Oj, oj, oj. Yes! Vilken start! Vilken start! Yes! Vilken start! Åh, jösses! Sådär, nu är vi ändå inne på att jaga storabborre här med ganska få hugg antagligen. Så kan vi gå in på gösdagen. En trevlig dag att berätta om. Vi körde ett rek, bottenknack, 15 gösar upp, största 70 cm. Hade en grym nytta av alla tidigare loggade djupdata egentligen genom våran Genesis där på Lowrance. Men vi kände att det kommer inte räcka. Det där kan vi. Vi förlorade, om man nu får säga så, första platsen förra året på ett par minuter kvar på en prickskyttegös. Så det vertikala gösfisket har ju, det vertikala prickskyttet egentligen har ju förändrat synen på gösfiske. Och man har snabbt förstått att alla de största gösarna, om bortsett från lekperioden, kommer tas pelagiskt, mitt i frivattnet. Så det var bara för mig och Niklas anamma tekniken, försöka lära oss den. Så vi hade en hel dag egentligen på oss att göra det. Fick 6 fiskar upp till 82 cm och kände att det är exakt det här vi ska göra. Hur vi ska spöa de andra som är ännu mer erfarna än oss på det här, det visste vi inte riktigt. Men där kan man snacka om att det är viktigt att få en bra start. Jag tror en av de första fiskarna vi fiskade på var en 70 cm fisk. Ibland de första kasten. Och sen rullar det bara på. Tekniken som sådan, det är att försöka hitta fisk som står i frivattnet. Parkera båten så nära som möjligt. Det blir som ett bäst beskrivande torrflugefiske. Att man har sett en fisk som går upp och vakar i en åkrök ett par gånger. Man smyger sig fram på den, närmar sig. Man försöker få en bra presentation på flugan. Likadant här. Det hjälper inte att bara kasta ut vad som helst och veva, utan tunna linor så att ligen sjunker väldigt fint bra. En lätt jiggskalle tycker jag, så man kan veva väldigt sakta. Och sen verkligen försöka prickkasta in de här, som i det här fallet på den här livescope-givaren, 14 grader vinkel. Som helst ska man få då jiggen såklart och fisken i samma linje och veva förbi. Och när man får en reaktion, antingen så följde de efter och sen bara drog de. Eller så vart de rädda och drog åt andra hållet. Eller så kände man efter 2 sekunder att den här fisken kommer ta. Man till och med hann se att den accelererar. Det var tv-spelsfiske på en helt annan nivå. Och det var helt vansinnigt roligt. Helt sjukt. Jag tror jag och Niklas, vi kunde inte sluta garva på vårt rek. Så att vi skulle ta hem dagen, det kanske vi inte liksom kände, men att vi skulle komma topp 3 var vi helt övertygade om. Men den där 95an dyker upp och man står och bara... Alltså har ni sett produktionen så har ni sett reaktionen. Det blir helt galet, man tappar det. Man blir helt lost, man bara vrålar rakt ut, man blir så glad. Det blir så glad som man bara kan bli när man är 10 år gammal nästan. Liksom. Helt fantastiskt. Otroligt kul känsla. Och den är efter, han är efter. Nu tar han. Han tar. Där ja! Bra Henke. Vilken smäll. Du såg jag kasta på en där borta. Oj, han bara går och stånkar. Och den är riktigt stor. Den ser helt enorm ut. Den är helt jävla enorm. Så inte tappar den här. Oj! Dra åt helvete! Den är större! Det är 90 plus! Det är helt sjukt! Vilken rost! Och vilken rygg! Nej, fy fan, det är så coolt! Ja, jag persar på gös! Här väger över 7 pannor. Åh, jösses! Det är helt sjukt! Du skriver upp den på gösen. Alltså förlåt. Reaktionen, men alltså, vi har inte hållit på med det här fisket typ. Det är så jävla nytt för oss. Det är så jävla coolt. Det bara exploderar hela bröstet. Shit. Kolla på ryggen. Ja, men dra åt helvete. Alltså vad väger den här? Den är hur stor? Den är 8 kilo. Alltså Den är hur stor som helst. 8,6 kilo gös. Oj, den är för fan 95 centimeter. Boom! Chocolate! Utrustningen som vi använder till det här pelagiska spinnfisket efter gös lite olika. Vi använder 2 olika spön. Jag fiskade i stort sett enbart med vårat Swimbait Light som är ett spö som kastar 30-60 gram ungefär. Perfekt till lätt fiske efter gädda eller gös i det här fallet.
Ett förlåtande spö, mycket backbone men ändå rätt skön, mjuk topp i aktion. Till det en multirulle, typ samma som man använder till abborrfisket. Och sen beten 12-13 centimeter ungefär. Kändes väldigt rätt tyckte jag. Det var det vi hade bäst på. Vi testade ju lite större beten och vi tyckte att gösarna skyggade för det. Ja, vi kunde ha gått upp i en size definitivt. Ja. Men det här kändes bra. Det var väldigt mycket löja, små betesfisk i området. Det var inte riktigt, det kändes inte som ett större. Nej. Och det funkade förträffligt bra. Ja, det är fantastiskt. Sen fiskade vi då, vi är ju egentligen inga experter på det här även om det gick väldigt bra. Eller då kanske vi är experter i och för sig. Men vi fiskade med en lätt jiggskalle, 10-12 gram. Typ det här, en 8-0 och sen hade vi en stingerkrok på då. Fluorkarbon-tafs. Krokstorlek på stingen tog nästan vad jag hade. Vi hade någon jigg med storlek 1, någon med storlek 2. Den här är till och med en ännu mindre krok, men det funkade bra. Ja. Ofta satt de ju på ryggkroken alltså. Riktigt bra. Jag körde vårat perchfight spö heavy som jag tänker, men det heter ju egentligen Twitch and Jerk. Men det är ett 7-3. Nej, det är inte ens. Hur långt är det? Jo, det är 7-3. Det är 7-3, precis. Upp till 30 gram. Och det är verkligen 30 gram med råge. Det blir en bra bock på det. Man vill inte ha ett pocketspö till det här fisket. Nej, det var perfekt till det här fisket. Ja. Och lindimensionen någonstans runt 0,20 strax där under. Det håller för alla fiskar egentligen. Det är bara mothugget som man måste i så fall ha ett lite mer förlåtande spö till. Ja. Och när man inte har allt för tjock lina så får man en väldigt bra dropp på jiggen. Det skär väldigt fint. Den här blåsiga dagen hade varit hopplöst att gå upp. Ja, jag körde 0,15 och det funkar bra alltså. Och kör man vanligt vertikalfiske, det är ju många som kör 0,10, 0,13 så det hade garanterat funkat. Oh ja. Känns bara väldigt tunt när man blir så överraskad att göra så mothugget liksom. Ja. Nej, abborrarna var inte hemma här. Vi hade hoppats kunna lirka upp en stor, men ibland går det bara inte. Ibland är inte fisken där. Det vi ska göra nu, vi tänkte ta fram gäddspöna. Vi ska åka till en kant, lägga oss, spinna lite, kolla om där vi har chansen att få en gädda. Och sen kommer vi gå igenom hur vi fiskade på finaldagen. Och varför vi tror att det gick bra. Ja, både taktik och teknik. Ja. Att faktiskt få 4,74. Hur vi gjorde. Ja. Bra, häng med. Där, jajamän! Nej! Den klev av! Nej. Den klev av. Ja. Första kastet, det är gott. Yes! Det är så kung! Det är så skönt! Det är 90 Shit! Tog på så jävla lång lina. Tog ju bara, du vet, långt kast. Sådär, då är vi framme till gå igenom lite grann gäddan. Våran teknik. Reken. Första dagens rek. Nej, men det var... Vi visste ju egentligen i den här älven som vi ska fiska att om vi ska ha chans att vinna så kommer vi behöva få 5 hyfsat stora fiskar. Och hela taktiken byggde egentligen på att hitta betesfisk, fiska djupt. Fiska stora gummibeten genom betesfiskstimmen och precis i utkanten utav dem. Älvarna har ju gått där såklart i tusentals år och eroderat fram genom landskapet. Så det blir stora ytor med 1, 2, 3 meter vatten och så blir de här hålen som vissa ställen är ner till 10-15 meter. Ja. Och vårat rek egentligen, det var ju det vi gjorde då var egentligen att vi testade. Dels vi letade, vi kollade de här hålen. Är det betesfisk i dem? Yes, det är betesfisk. Vi drog våra gäddjiggar igenom. Fick typ 1-2 gäddor i de här hålen. Och då slutade vi fiska. Och tänkte okej, det är gäddor här. Vi ska inte nöta på de här fiskarna. Gäddorna är känsliga. Får en gädda så tar den oftast inte igen. Men på finalen gjorde den det. Men det är glödhett, det är en magisk morgon. Det är sjörökt, det är helt sjukt häftigt. Smackar på ena fisken och tänker så här, ja, vi har rätt. 2 timmar senare inte tugg. Då körde vi det mindre hålet. Där, vad hände där egentligen med din första gädda för dagen? Kan ju du dra? Ja, det var helt sjukt. Jag smackade ju igen rätt fort där. Ja, det var i det andra hålet. Ja. I det andra hålet. Pang får en 96a. Typ ser ut att väga
runt 2 kilo. Ja, det är magraste Ja, draken. otroligt mager alltså. Ja, det måste varit någonting fel på den gäddan. Typ ett par kast senare smackar det igen. Yes, en fisk. Jag ser den är lång. Får upp den. Ligger i hoven och så, vad fan. Det är samma fisk. Och det var det. Ja, så vi fick samma 96a 2 gånger på finaldagen. Ja, det var lite häftigt. I slutändan hade den fisken inte gjort någon skillnad faktiskt. Nej, faktiskt. Det hade inte gjort. Vi hade kommit 2 ändå. Det kändes ju bra och konstigt samtidigt liksom. Den här stackaren mådde inte helt toppen. Nej, helt otroligt alltså. Nej, men så då glider vi i alla fall tillbaks till... Eller då åker vi till vårt andra ställe. Vi trillar upp, åker dit. Åker till det stället där jag fick en 8,2 på reket. Stor djuphåla. Hur mycket betesfisk som helst var det. Även såna här finare betesfiskar. Där satt den. Oj, härligt. Oj. En fin fisk. Det är ganska fin. Vad roligt. Otroligt. Det är väl lite fisk. Pelagic style. Är vi ändå inne på det där? Berätta vilket bete du drog alla fiskar på. Ja, det var Scout Shad XL. 20 gram skalle. Tog faktiskt i stort sett alla mina fiskar på finaldagen på det här betet. Exakt den här. Så jag fortsatte med den idag tänkte jag. Jag skulle åka ut och visa lite. En liten gädda. Knappt godkänd. Jo, godkänd hade det varit. Den är över 60. Vi släpper tillbaka den. Kanske vi kan ta en större. Om vi har tur. Nej, pigg. Hej då. Det var lite kul. Ibland står gäddorna nere på 10 meter. Så kan man bara veva den här sakta i botten. Droppa ner den lite sakta. Eller står de i mellanvattnet och räknar man ner den. Och de håller djupet väldigt bra. Scout Shad kan man fiska med shallow-skruv. Det kan du fiska på 20 centimeter. Eller så fiskar du på 10 meter med en tyngre skalle. Sjukt jäkla bra bete. Där. Ska jag ta en till gädda. Så matchen mellan oss och AB, där kände vi oss att vi behöver dra en 50 gäddan. Ja. Så kommer de inte komma ikapp. Ja. Man åker ändå till sina bästa ställen på förmiddagen. Ja. Men vi nötte på. Och jag kan säga att det drog typ nästan 2 timmars fiske. Där vi bara ankrade om och intalade oss själva att en 50 gädda får vi hur vi än gör. Ja. Och det händer ingenting. Nej. Ja, det var verkligen helt Vi har en sjukt, plan alltså. att jag ska köra södjig hela tävlingen rakt igenom. Du ska köra Scout Shad XL. Vi ska inte göra någonting annat. Vi ska inte downsize. Men Niklas tar fram Göspöt. det här. Sätter sig, tar bort fluorokarbonen, drar på en gäddtafs såklart, fixar ordning, säger att nej, om man fiskar så här, lite abborre i sådana här hål, då får man alltid massa smågäddor. 4 kast. Ja. Och drar en 88. Och då jag ska säga att det är våran där. 50 godkända. Ja, såklart att få 50 godkända får en längd över 4 meter. Men det är ju då man vågar fiska vidare på storfisk hela tiden, som vi hade lovat oss själva att göra. Ja, vi pratade om att ska vi lämna det här stället. Men det var så här, fan, vi måste testa att dra. Det var De viktigaste är ju fisken. här. Och då bet vi fast i den där hålan. Det dröjer väl en timme till och jag tror nästan att det är samma sekvens som jag säger att men det här är sista stoppet. Sen måste vi fasiken dra. Och Niklas kastar in grund för första gången. Ja, det var, jag kastade ju in över typ, det kanske var 3 meter där jag landade. Det är ändå, alltså grunt mot att vi fiskar till det här stora hålet. 3 meter smackar. Metersfisk. Fisk direkt. Det tar liksom så man hinner se ytan till och med. Då kom metersfisken. Där, ja! Oj, stor fisk. Jättestor fisk. Nu är det stor fisk. Det här är så bra ut. Nu är det stor fisk. Det är helt galet det här alltså. Scout Shad XL. Here we go. Ja, den var det är inte 90. enorm, men den var fin. Det är 90 till. Shit! Niklas blir Tom Cruise med en Scout Shad XL. Boom! Jävla nice. Själv, södjigen, jag kan inte sluta fiska med den.
är ett bete till skillnad från en scoutshad som är väldigt smal profil så i. Halvhög här, krokar väldigt bra, går väldigt lätt att fiska i strömmande vatten, sjunker snabbt med det. Jag gillar den. Och har man tacklat den rätt så kommer den få den här lite lugna, vaggande gången. Jag tacklar dem ofta, jag vet inte om det kommer vara i produktionen riktigt här, men med jiggskallen snett nerifrån upp. Så att jag får öglan i nivå med ryggen. För då rullar den på lite bättre. Sen såklart om man har gjort ett tack eller man har gjort det förut så... Ja, självförtroendet försätter ju berg. Om man står med betaverket och tänker att det här kommer en nappa på. Det här går jättefint tycker jag. Och då får man fler fiskar. Och hur jag än tacklar den här så kan jag inte få modet som Niklas får med en scoutshad. Nej, jag har sånt grymt förtroende för det här gummibetet. Det är roligt. Den har verkligen det här storgäddlunket, den här stora padden, det här sävliga. Och sen att det är så mångsidigt betat. Jag kan fiska den över gräset med en shallow-skruv. Jag kan fiska den djupt. Nej, det är magiskt. Och sen då ihop med vårt pike fight-spö upp till 170 gram så blir det en helt... Ska jag säga att vi liksom egentligen, jag krävde att vi skulle ta fram det här spöet nästan bara för Scout Shad XL. För att det är så perfekt till det liksom. Det är... Nej. Jag hade vårt Scout Swimbait-spö. Alltså jag kan säga att det kastar upp till 150 gram hur lätt som helst. Ja. 8 fots rappspö men liksom ändå inte för påket. Det här blir mitt nya to-go-spö. Jag tror knappt att jag gjorde något kast. Jag hade tacklat det och så hade jag tacklat 170 igen. Jag tror nästan att du hade gjort likadant fast du hade också varit Scout Reaper med dig. Ja, jag körde Scout Reaper när jag körde lite mindre beten. Ett fåtal kast när jag körde typ Scout Shad 20. Så där, hoppas ni fått lite genomgående analys egentligen hur vi tänkte, hur vi bar oss åt för att vinna den här Predator Fight. Och varför vi vann det här, det är för att vi knäckte koden under våran rek. Vi var helt trygga i våran plan och vi är fasiken ett dream team. Ja, det är så jävla kul. Vi har inget tjafs, vi ligger ju nära så här helt i energi men det är verkligen flawless. Ja. Det måste jag verkligen säga. En fröjd att fiska med dig. Det är en fröjd att fiska med dig. Sen är du sjukt duktig också. Ja, det är du med. Du är fan en legend, gubben. På frågan om vi kommer fortsätta med de här produktionerna så är svaret ja. Det kommer komma Predator Fight, Pike Fight. Vi får se vad som händer, men de kommer garanterat komma. Vi kommer ha nya coola vatten. Sjukt taggade team som vanligt och alla vill verkligen vinna det här. Jag och Henke är lite slitna idag. Det var igår, det var finaldag. Vi har fiskat mycket de här senaste dagarna. Hårt, vi har typ inte sovit någonting. Man är helt slut. Tömd på energi. Tömd på energi. Men det är också så roligt. Det finns så jäkla mycket härligt glädje i de här produktionerna. Och hänga med alla teamen. Ha det kul. Ja, tack för idag. Nu är det hem. Hem till familjen. Hem till familjen. Pussa lite på barnen. Och så drar vi till fiska igen nästa vecka. Ja, helt rätt. Ha det bra. Grymt, ha det bra. Tja. Nej, fiske. Det måste nog vara, jag tror det var Tobbe Fränstam som sa det någon gång, att fiske måste vara den bästa medicinen mot depression. Det är friskvårdsbidrag på det också nu. Ja, Med all rätt. nu är det till och med friskvårdsbidrag på det. Shit, jag sa ju att jag skulle ta sista kastet så tog jag ett till. Förlåt. Ingen borra hemma.